Rakna Erik. Ja. Nej, jag bara väck mig inte. Kolla på kameran. Nej, fitta, film inte. Kolla på kameran. Nej, det är fitta, du filmar. Kolla, nej, kolla snabbt. Din hora, nej. Fitta, hora. Fitta. Det är din fitta. Hej. Nej, du har spilt här, mannen. Nej, mannen. Kommer du lägga din röv i det? Nej. Hur har du spilt det igen? Du kan vara snabb. Nej. Så, och gud, ta bort den. Yes, jag skojar inte. Nej, jag litar bort, jag skojar inte. Jag skojar inte, fitta. Bror, jag kan inte åka så här. Jo, du kan kolla, jag fixar lite vår också. Passa, du ser du så här. Shift. Nej, rör inte mig. Jo, lite till. Nej, rör inte mig. Kolla på mig nu. Nej, rör inte mig. Så. Nej, rör inte mig. Inga skärer som hittar. Nu. Det kör man år. Nej, rör inte mig. Nu rör inte mig. Så. Okej. Jag är så vill titta. Ola. Titta. Så vill titta. Och det är så vill titta.